Alltså gud vad kul det var på bröllopet igår. Det var så bra att jag fick spela in den här videon. Både klippningen och själva inspelningen känns som att den blev så himla bra. Och nu håller jag på att ladda upp den. Jag tror typ att det här kan bli den video som får min YouTube-kanal bli riktigt stor. Alltså jag gjorde ju en video förut, den när jag praktiserade med soft och det blev bankrån och så. Den blev ju jättestor. Men jag tror att den här videon typ kan slå den. Och jag har som nästa mål, om jag alltså får en tillräckligt bra video på min YouTube-kanal och tjänar någonting på den, då är mitt nästa mål att antingen köpa en lägenhet eller köpa ett hus. Alltså jag har ju redan en lägenhet den här, men jag skulle faktiskt gärna vilja ha en lite större bara. Så där. Nu är den uppladdade klar. Nu ska jag träffa min kompis François. Han ville jättegärna veta mer om vad allt som hände på bröllopet. Häng med hörni. François är typ min bästa killkompis. Det är ju morgon, så vi skulle träffas på mitt favoritfrukostställe. Alltså frukostrepubliken. François, han älskar också Gary och Soft, så han är lite avundsjuk att jag fick gå på det här bröllopet. Men han är jättetaggad att höra allt som hände. Och titta, här är ju François moppe. Han måste redan vara här, jag går upp. Ska vi se. Nej men hej, hej François. Hej Bella, vad roligt att du kunde träffa mig. Jag är så nyfiken att höra mer om bröllopet. Kan du inte berätta allt? Jo men självklart kan jag det. Men har du beställt någonting än? Vi ska väl äta här på frukostrepubliken? Ja, jag har redan beställt. Så beställ du så sätter vi oss och äter sen så får du berätta allting som har hänt. Alltså jag älskar Gary och Soft verkligen. Absolut, jag beställer nu direkt. Hej, hej och välkommen till frukostrepubliken. Vad önskar du beställa idag? Alltså jag tror jag tar såna här goda plättar som ni brukar göra. Bananplättar. Och så vill jag nog ha chokladsås på. Går det bra? Ja, självklart, det går jättebra. Ja, men du kan gå och sätta dig bara så kommer jag ut strax med maten. Okej, absolut. Tack snälla. Gud vad gott. Okej, vad beställde du för något nu då, Bella? Jag tog såna här bananplättar med chokladsås. Det är typ en av mina favoriter här på frukostrepubliken. Va? Tog du? Det tog jag också faktiskt. Gud vad gott. Men kan du inte berätta lite nu om bröllopet går? Jag är så nyfiken. Alltså Soft och Gary är en av mina idoler alltså. Jo men absolut, självklart kan jag berätta. Men ska jag börja i själva kyrkan då eller? Vart vill du att jag ska börja? Ja snälla, börja berätta lite vad som hände i kyrkan. Jag är jättenyfiken. Okej, alltså när vi kom till själva kyrkan då var det först bara prästen där. Så alla vi gäster fick ju gå in i kyrkan. Okej, men vad var Gary och Soft någonstans då? Jo, det var så när alla vi gäster hade samlats inne i kyrkan. Då började prästen hälsa oss välkomna. Så han berättade lite om ceremonin, att vi har samlats här för Gary och Soft och så. Sen efter en stund så sa han så här, dags att starta ceremonin. Välkommen in Gary. Och då kom ju Gary först, han hade typ väntat där utanför kyrkan. Okej, vad fint det låter. Låter jättemysigt. Men vad hade Gary för kläder på sig då? Alltså man skulle ju kunna tro att han skulle ha sina vanliga så här nyhetsankarkläder på som han brukar ha en fin svart kostym. Men alltså han var så himla fin. Han hade en jättefin vit kostym med väst och flug och allting. Han var verkligen bröllopsklädd. Jo, men det var väl bra att han hade bröllopskläder på sin stora dag och inte sina vanliga jobbkläder. Men vad hände sen då? Jo, men då välkomnade ju prästen Gary och sa välkommen och sätt dig. Gary var ju jätteglad att se alla gäster också. Men sen efter en stund sa prästen, nu är det dags att välkomna bruden Soft. Och då kommer Soft in. Men wow, och vad hade Soft på sig för kläder då? Alltså Soft hade en så fantastisk vit bröllopsklänning. Den var verkligen riktigt, riktigt fin. Ja, och sen när hon hade kommit in med bröllopsklänningen så kollade hon också och hälsade på alla gäster. Och sen gick hon fram till Gary. Åh gud, jag önskar verkligen att jag var där. Men visst, du spelade in allting så vi kommer kunna se på din YouTube-kanal sen. Absolut, allt är inspelat. Jag la upp det nu på morgonen innan vi träffades. Så glöm inte att kolla sen. Men sen i alla fall, när de stod där framme, då sa prästen så här. Ja, men Gary och Soft har gjort dikter till varann. Nu är det dags att läsa upp dem. Och de var så fina. Först läste Gary upp sin jättefina. Du får höra sen på YouTube-videon. Och sen läste Soft upp sin. Och de var verkligen så fina. Wow, jag kan verkligen tänka mig. Alltså de verkar tycka så mycket om varann så dikterna måste verkligen varit fina. Ja, och sen det sista på själva bröllopet det var ju att prästen gjorde den här traditionella ceremonin. Alltså du vet det här, älska och i nöd och lust tills ni skiljs åt. Tager du. Och båda sa ju såklart ja. Och sen fick alla gäster gå ut utanför kyrkan och sen kom Gary och Soft ut och då hurrade vi för dem och grattade dem och allting. Sen åkte de iväg i sin limousin till bröllopsfesten och vi gästerna kom efter. Det var verkligen en riktigt fin limousin. Hallå, hej!
Här kommer jag med maten. Det var 2 stycken chokladpannkaka. Då var det en först till dig. Så där, varsågod. Och så en till dig. Smaklig måltid, hörni. Ja, tack så mycket. Gud, vad gott det var. Åh, vad häftigt det lät med limousinen. Men kan du berätta lite också om hur det var på bröllopsfesten? Absolut kan jag det. Ja, bröllopsfesten, den hölls ju i Brookhaven skolas gympasal. Och den var så himla fint dekorerad. Det var ju festfixarna här i Brookhaven som hade fixat allting. Så det var jättemycket fina ballonger, både hjärtballonger och färgglada ballonger. Och en stor scen och jättegod mat var det också. Och sen så kom det ju en jättefin tårta från bagare Bengtsson. Den var helt underbar. Det var inte bara en tårta, det var 2 tårtor till och med. Så det kunde räcka till oss alla. Och vi festade typ alltså fram till sent på natten. De enda som gick tidigt var ju faktiskt Magnus och Ludde. För de skulle vara passade av Stella ute på hennes... Ja, du vet ju att Stella har fått en ny superhjältebas, visst? Ja, precis. Jag hörde ju det på nyheterna. Men gud, det låter som en helt underbar dag. Jag kan inte vänta till att jag får se det på din YouTube. Men nu börjar jag bli helt mätt. Ja, jag med. Men hur, du vill inte hänga med mig en sväng i bilen? Alltså, vi kan ju lämna din moped här så kan vi åka hem till mig och titta hur det har gått för min YouTube-video. Alltså bröllopsvideon. Jag laddade ju upp den innan jag åkte hit. Häng med, kom. Ja, vad spännande. Tänk om du har blivit jättekänd, Bella. Det här blir första gången jag får testa åka i din bil också, Bella. Gud, vad fin den är. Okej, ja, men min moped är låst här. Så vi drar då. Okej, nu kör vi. Men hur tror du att den här nya videon kommer gå då? Alltså, jag tror att det här kan bli en av dina största videos någonsin, Bella. Ja, det är ju rätt galet att jag faktiskt har, alltså inte bara en, utan jag har ju 2 kändisar med i videon. Och det brukar ju typ vara så att när man har kändisar med i videon så blir den typ större. Kom nu, Frans, så går vi in. Ja, jag kommer, Bella. Gud, vad spännande. Okej, hur ser det ut nu då? Hur har det gått med videon? Okej, jag ska se här. Jag håller på att logga in. Åh, det är så spännande, Bella. Logga in nu då, fort. Jag vill se, sådär. What? Så det här kan inte vara sant alltså. Vadå, Bella? Vad hänt? Är det något dåligt eller? Nej, det är verkligen inte dåligt. Det här är så himla bra. Jag kommer slå nytt rekord. Vadå nytt rekord? Vad menar du, Bella? Hur många visningar har du fått? Alltså, du kommer typ tro att jag skojar nu, François. Men bröllopsvideon är redan uppe i 30 miljoner visningar. Oh, 30 miljoner visningar, Bella. Men herregud. Du är hur känd som helst. Ja, alltså jag tror inte att det här är sant. Alltså jag visste ju att det skulle bli en populär video, men att den skulle bli så här stor. Det kunde jag aldrig tro. Alltså med de här intäkterna jag får från de här visningarna så kommer jag faktiskt ha råd att titta på en ny lägenhet eller ett hus. Alltså François, jag kommer ringa mäklare nu. Jag tänker gå på visningar. Ja, jag förstår det, Bella. Alltså jag måste bara säga att det är så roligt att följa din resa. Alltså jag... Pappa kommer inte tro att det är sant om jag har råd att köpa ett hus eller en större lägenhet nu. Alltså bara för att jag jobbar på YouTube. Jag är så glad att jag kan göra det jag älskar. Men François, vi sticker nu. Jag kör dig till din moped så måste jag ringa till mäklaren då. Kom. Ja, jag kommer, Bella. Jag är fortfarande lite i chock. Ja, jag med, François. Kom nu så åker vi. Nu är jag så taggad att gå på husvisning alltså. Wow, François, det här blir så häftigt. Men Bella, vad är du ute efter för typ av hus då? Jag tycker din lägenhet är ganska fin. Alltså ja, jag tycker också att den är fin. Men det jag är ute efter, alltså just nu har jag typ allting i samma rum. Jag har ju sängen och tvn och datorn och allting. Ja, jag förstår. Den kan ju vara lite liten. Speciellt när vi kompisar är hemma hos dig också. Men Bella, stort tack för idag och att jag fick äta frukost och att du berättade allt för mig. Och stort lycka till nu på dina visningar. Det ska bli så spännande att se vilket hus eller lägenhet du köper. Nu sticker jag. Hej då, Bella! Alltså, gud vilken dag det här blev. Och i nästa video ska ni få följa med mig på lägenhetsvisningar. Och vi kommer göra som vanligt. Att ni kommer få välja vilken lägenhet eller hus som jag köper. Alltså, jag tycker att ni alltid väljer så bra. Så jag känner mig helt trygg med det. Men tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Så ses vi i nästa video. Då hänger ni med mig på visningar och sen kommer ut en utröstning där ni bestämmer vilken lägenhet eller hus jag tar. Hej då allihopa!